1303, skrivet bråk som anger hur stor andel av respektive figur som är färgad. Ska vi titta med för A först då. Så A, så har vi 9 stycken. Så har vi den som är nämnaren och en som är färgad. Så en niondel. B, så har vi, hur många är det? 4 gånger, multiplicerar med 4. Alltså 1, 2, 3, 4. Och vi har 4 stycken sådana. Så vi har 16. Så har vi 16 där. Sen om du ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 16-delar är det. Det är lite problem med min hals. Okej, om vi tittar på C. Så om jag, den här är 2 stycken egentligen, så har vi 1, 2, 3. Det är 3 av hur många? Det är 9. Och det kan man förkorta den. Det är samma sak att skriva en tredjedel. Varför det? Därför att om jag flyttar dem ditåt, så har jag bara den här hela. En hel den här. Bara den här och den där. Så har jag 1, 2, 3. Om jag gör det så här. Så delar jag den i 3. Den här som jag har nu hela. Så det är därför att det blir en tredjedel. Så vi tittar på D. Så har vi, kan vi kanske göra på det här sättet. Så har vi 2 där. Och det här också. Så hur många har vi? 2, 4, 6, 8. Så har vi 8 delar. Hur många som är färgade? Har vi 1, 2, 3, 4, 5. 5 åttondelar. Så,